Hej allihopa och välkommen till den här introduktionsfilmen om Durkheim. Jag kommer att försöka göra de här filmerna lite kortare än vad de jag gjorde om Marx och försöka begränsa lite grann så det inte ska bli så långt. Och så. Émile Durkheim då, han var född mellan 1858 och dog 1917. Jag kommer börja med att lägga upp en kort biografi om Durkheim. Men innan det så tänkte jag då prata lite grann om upplägget för den här filmserien. Så jag kommer då börja med den här introduktionen och prata om Durkheim lite grann. Och sen kommer jag gå in på en film om social sammanhållning. Ytterligare en film då om funktion och konsensus. Och sen kommer jag gå in på Durkheims metodregler och vilken betydelse Durkheim hade för sociologin och har, vilken betydelse han fortfarande har för sociologin. Durkheim kom från Frankrike, han föddes i nordöstra Frankrike och precis som Marx då så kom Durkheim från en judisk släkt, men Durkheims släkt var inte sekulariserad eller sekulär på det sätt som Marx familj var, utan Durkheim kom då från en släkt full av rabbiner i flera led bakåt i tiden, och det var länge tänkt också att Durkheim skulle bli rabbin. Alltså den framtiden för honom var redan utstakad i tidiga år. Han kommer då från relativt enkla förhållanden rent ekonomiskt. Man ska kunna säga att det är lite av spartanska förhållanden. Men trots detta då så i egenskap av att han har då en släkt och tillhör en familj av rabbiner så tillhör han i någon mån den kulturella eliten. Vad gäller då Durkheims akademiska karriär så börjar den egentligen med att han hoppar av rabbinskolan. Han gör lite revolter i relation då till sin släkt och sin familj. Och istället då så studerar han vid École Normale Supérieure som är då ett elituniversitet i Frankrike. Efter de studierna där då så blir Durkheim gymnasielärare. Och det var inte särskilt ovanligt då under den här tiden att man gick från studier vid de här elituniversiteten till att bli just gymnasielärare. Och det gnetade han på i rätt så många år. Och medan Durkheim var gymnasielärare så skrev han sin avhandling. Och det var inte heller ovanligt under den här tiden, utan det var ofta så då som man kunde få en karriär inom akademin. Det var att man jobbade som lärare eller i någon annan form av då på den tiden intellektuellt arbete. Och samtidigt som man gjorde det så skrev man liksom sin avhandling vid sidan om. Durkheim disputerade då 1893 med avhandlingen De la division du trivial social, alltså the social division of labor, som inte tyvärr då finns på svenska men på engelska, och det är en väldigt, väldigt spännande och bra bok som jag rekommenderar alla att läsa. 1903 så blev Durkheim professor i pedagogik i Sorbonne, och 1913 då så omvandlades den här professuren till en professur i pedagogik och sociologi. Och i och med det så kan man säga att ett av Durkheims viktigaste mål i sin akademiska karriär var till ända. Att han då kunde få bli en professor, den första professorn i sociologi. Det som är väldigt mycket då av Durkheims fokus är att han försöker etablera sociologi som ämne, alltså som ett akademiskt ämne. Och det ska man ha klart för sig att det handlar inte bara om att han försökte att etablera sociologi som ett akademiskt ämne. Durkheim försökte också att få sociologi accepterat. Det fanns ett ganska starkt motstånd mot sociologi under den här tiden. Och det handlar egentligen inte om det som Durkheim då studerade, utan det handlar om vad det var för personer som kallade sig för sociologer och vilket rykte och vad det var för någonting som associerades med sociologi. Och vi kommer komma in lite grann på det i slutet av den här filmen. Eftersom då Durkheim försökte att etablera sociologi som ämne så är han ju då tvungen att göra avgränsningar. Och det här är en viktig poäng då, för när man läser Durkheim så kan man få känslan av att Durkheim är ganska fyrkantig och att han bara liksom tar hänsyn till en sida av en sak. Men det handlar inte om att Durkheim var särskilt fyrkantig eller att han var liksom tvär på det sättet, utan det handlar om att det är liksom Durkheims sätt att försöka avgränsa vad sociologi är för ämne.
Man kan säga att Durkheim egentligen då ställer två eller alternativt tre frågor. Den första är den grundläggande frågan, och det är egentligen det som också Marx då var inne på. Det är att Durkheim försöker att särskilja sociologi från filosofi. Och nu vet jag att Marx också då, i sin ungdom då, gick från att utgå från filosofiska frågor till att utgå till mer samhälleliga, ekonomiska, materiella frågor. Och lite grann på samma sätt är det då med Durkheim, fast Durkheim är ju inte materialist på det sättet som Marx är. Den andra aspekten av det här då, det är att Durkheim måste då skilja sociologi från andra vetenskapliga ämnen. Och det gäller ju egentligen då både naturvetenskap, även om det kanske inte är jättemycket fokus. Men faktum är ju då att Bourdieu också hämtade rätt mycket av sin terminologi från, inte naturvetenskapen, men han hämtar den från medicin. Och jag tror att i stor utsträckning handlar det om att det handlar inte om en avgränsning i det fallet då, utan det handlar om att han ville använda begrepp som framstod som mer vetenskapliga. Men det som då i synnerhet Durkheim försöker göra, det är att avgränsa, eller han ställer så den här frågan, vad är det som skiljer sociologin från psykologin? Och det här blir ju extra aktuellt när han skriver sin studie om självmordet. Och poängen med den boken är just att förklara fenomenet självmordet som ett sociologiskt fenomen. Snarare då, eller till skillnad från självmord som ett psykologiskt fenomen. Och på det sättet då försöka påvisa att det finns ett ämne, att sociologi är ett ämne som man kan studera, och därav någonting då som bör vara ett akademiskt ämne. Studieobjektet då, alltså Durkheim har ett antal studieobjekt. Det viktigaste studieobjektet för Durkheim, det är institutioner. Eller det som Durkheim då kallar för sociala fakta. Och det kommer vi också komma in på närmare i senare filmer. Men det är det som Durkheim säger då. Om man skulle ha frågat honom, vad är det som är sociologins studieobjekt? Vad är det sociologer ska syssla med? Så skulle han säga att sociologer ska studera sociala fakta. Det vill säga sociologer ska studera institutioner. Och sen har ju då Durkheim också en ganska lös definition vad en institution är. Som statsvetare menar oftast då, eller ekonomer och sådär, menar oftast att institutioner är fasta instanser i form av kanske en arbetsförmedlingen eller så. Men för Durkheim så handlar institutioner egentligen om sociala relationer på en högre aggregerad nivå. Det perspektiv då som Durkheim menar att man ska ha när man studerar de här sociala fakta, eller för att få en förståelse kring vad det är för objekt som man studerar, det är att helheten är större än delarna. Alltså, i någon mening, så är delarna på en cykel, eller cykeln är någonting mer än delarna på själva cykeln. Och i det här sammanhanget då, så handlar det naturligtvis om samhället, och att samhället i sig är någonting mer än bara de enskilda individerna i samhället. Och vidare då så menar Durkheim att den här helheten då, att den är större än delen, att den har också en konsekvens. Den är nämligen konsekvensen av att helheten verkar som en kraft gentemot delarna. Den påverkar alltså delarna, i det här fallet individen då. Så om man skulle baka ner det till det sätt som Durkheim skulle säga det på, så handlar det alltså om att sociala fakta eller institutioner, de har en kraft, de påverkar beteenden och handlingar hos individerna i det samhället. Vi ska titta lite grann också på Durkheims utgångspunkter innan vi avslutar den här filmen. Det som är i fokus för Durkheim, det är den sociala sammanhållningen. Och lite grann frågan var, hur håller det samhället ihop? Och det han då gör, det är att han lägger fokus på industrialism och arbetsdelning. Alltså framväxten av industrialismen. Och det är lite grann jämförbart då här med Marx. Att Durkheim är intresserad av någonting som växer fram här. Någonting också som i det här fallet faktiskt också har med materialitet att göra. Men Durkheim är inte fokuserad på kapitalism. Det är inte så att Durkheim säger att kapitalismen inte existerar eller finns eller så. Men det Durkheim säger då, till skillnad från Marx, det är att det är industrialismen. Och det är framförallt då arbetsdelningen som är då relaterat till industrialismen, som är det som driver på framväxten av det här nya moderna samhället, och inte kapitalismen i sig själv. Och den frågan då som Durkheim ställer, det är ju i och med att vi har den här förändringen, i och med att vi har
den här kraftiga arbetsdelningen och framväxten av industrialismen. Hur ska samhället hålla samman? Och hur, vad är det för funktioner och mekanismer, framförallt funktioner, som gör att samhället håller samman? Och vad är det för funktioner, vad är det för, som Durkheim skulle säga, för patologier, för fenomen i samhället som tenderar att driva isär den sammanhållning som finns i samhället? Och det här då, det är egentligen i grund och botten samma utgångspunkt som filosofer eller debattörer då som Saint-Simon och Comte. Och Saint-Simon och Comte är såna tidiga sociologer som också under den här perioden då kallar sig för socialister och som Marx pratade om som utopiska socialister. Det här är deras utgångspunkt också. Och det som ligger liksom i bakhuvudet här på de här, det är det som jag tog upp då på introföreläsningen, nämligen att det är ett avståndstagande gentemot samhällskontraktet och utgångspunkten i individen. Att här handlar det inte om att den minsta gemensamma nämnaren i ett samhälle är inte för Saint-Simon eller för Comte individen, utan det är kollektivet, och kollektivet i någon särskild bemärkelse. Och för Durkheim då, så är det här själva det fenomenet arbetsdelning som är den utgångspunkt som man ska ta och som berör industrialismen. Och som jag sen kommer visa lite senare då, så menar Durkheim att just arbetsdelningen är tätt relaterad till förhållanden och tankar och medvetanden som vi som individer har. Det som är lite väsentligt i det här sammanhanget då, det är att Saint-Simon och Comte som sagt kallade sig också för socialister. Och under den här perioden så var socialism och sociologi ett och samma begrepp. Det fanns ingen särskillnad däremellan. Och det här var ju då problematiskt för Durkheim när han skulle introducera sociologi som ett ämne inom den akademiska världen. Eftersom socialismen också var en politisk rörelse under den här tiden. Men socialismen var liksom delad i olika typer av betydelser. Och den socialism då som Saint-Simon och Comte drev på är det man då brukar kalla för katedersocialism. Alltså en form av socialism som växte fram bland intellektuella snarare än bland arbetarklassen. Och som i ganska stor utsträckning också hade en hel del konservativa drag. Nu tänker jag inte att jag ska gå in på den här katedersocialismen och på Saint-Simon och Comte och den utopiska socialismen och så. Mer än att jag lyfter här det för att den här aspekten gjorde att det var rätt problematiskt för Durkheim att introducera sociologi som ett ämne, som ett akademiskt ämne på universitetet. Och som gjorde då att han var tvungen att argumentera ganska hårt, han var tvungen att göra ganska skarpa avgränsningar, och att det i sin tur då gör att man rätt ofta kan uppfatta Durkheim som lite fyrkantig och ensidig. Så, då får jag tacka för mig och så ses vi i nästa film.